Erik Selin gör stor förlust med sitt bolag Balder, men hans fastighetsbolag Balder är upp 30% på 6 månader. Hur är det möjligt? Jo, för att i fastighetsbolag spelar det typ ingen roll om de gör vinst. Låt mig förklara. Säg att vi har en fastighetsbolag med hyra på 5 miljoner, driftkostnad på 2 miljoner, räntekostnad på 2 miljoner. Det gör att vi har 1 miljon kronor över. Det här är väl vår vinst? Nej. För fastighetsbolag ska vi också ha med värdeförändringar. Det var värt 100 miljoner, nu är det värt 98 miljoner. Det gör att vi har tappat 2 miljoner i värde på våra fastigheter. Den här för vi med oss till vår resultaträkning. Och det gör att vi gör 1 miljon kronor i förlust. Men det finns ett problem med just det här. Säg att vi äger den här fastigheten. Men vår grannfastighet har nu sålts till ett lägre pris. Det innebär att troligen har även vår fastighet tappat lite i värde. Och det ska in i resultatet. Men spelar det ens någon roll om vi inte ska sälja den här på 10 år? Det är inte pengar in, det är inte pengar ut. Faktum är att när vi väl ska sälja den kanske den säljs till en högre pris. Vi vet inte. När det kommer till värde på fastigheter, då ska vi ta det med en stor nypa salt. Det man kan göra istället är att man kollar hyra, driftkostnad, ränta. Men efter det så tar vi inte värdeförändringarna i fastigheterna. Utan här har vi vinst och det här kallas för förvaltningsresultat. Och det här är mycket mer rättvist för fastighetsbolag. Så kolla förvaltningsresultatet snarare än vinsten på sista raden. Nu kan du detta. Följ oss Nordnet Sverige så lär dig grejer som att...